Och jag menar visst att du sätter 3 av 4, det tycker jag är, det ska man göra när man är, men att man sätter 4 av 4, det kan man inte önska. Nej, liksom. Och vissa lägen också där han, där, och när Limpo lite otajmad i borttrollningen så att han stod bakom ett skit eller någonting, då lipade han och satte fortfarande tajmingen på pilen. Ja, det var riktigt väldigt imponerande. Jag försökte faktiskt få in han här i studion igår, men han är inte intervjutypen. Nej, och vi, när vi frågade handsken så där, hur mycket har ni övat på det där? Då bara skakade han på huvudet och bara skrattade. Det var nog kanske en hel del tur också. Alltså det var inte så att de körde väldigt mycket, kändes det som. Nej, men och sen är det ju så, alltså, jag har ju alltid lyft min Arnan som en väldigt intressant hjälte, därför att pilen har potentiellt den bästa disablen i spelet. Alltså att vara stunnad i 5 sekunder, det rent tekniskt, det blir ju inte ens av Bane-ultin, och då står Bane still. Alltså är du med? Ja. Mirana kan ju komma in och slå några fnitt snar också, men det var ibland var pilen så långt bort ifrån så jag vet inte ens om hon hann in och få något skott vidare. Men de höll på att tappa det gamet ändå. Ja, det fick de. En Chantress i alla fall för Complexity, så det blir en lite mer push-heavy line-up i alla fall. Intressant, det skulle vara lite intressant att veta Complexitys resonemang här, varför man väljer en Chantress än över Chen. Jag tycker ofta att det känns som att de har spelat en Chen just för att få lite extra heal tillsammans med Wispen. En Chantress dock lite mer late-game-potential. Det kan vara så att man känner sig lite hotad av att Evil Geniuses väldigt ofta plockar upp till exempel Sven till Arteezy. Vi pratade om det tidigare. Han är den, han är efter Mushi så är han den personen med högst GPM som position 1 core hittills i turneringen. Det skrämmer ju lite. Man vill väldigt gärna safe upp för late game. Absolut. Och en kul grej. Jag har ju pratat mycket om det här med GPM och hur mycket damage man gör utifrån sin GPM. Och det har faktiskt kineserna i statistiken här i arenan valt att titta på. Och då ser man faktiskt att de här bästa carriersarna, de har ju hög GPM, men samtidigt så har de också en hög hero damage. Joel, blev glad över Oracle här? Ja, jag gillar verkligen Oracle, för att Oracle är grym i det sättet att han har väldigt lätt att kontrollera, alltså purgen från hans Q är väldigt smidig att kontrollera, till exempel Sven och andra melee-core som jag tycker att vi sett i Virginises har plockat upp ofta. Till exempel en Ursa också. Så innan Ursan har fått en BKB så är Oracle otroligt stark för att kunna kontrollera Ursan. Och så ultin såklart, det är fantastiskt hjälpmedel för att rädda medspelare som blir inhoppade på. Så att, jag gillar Oracle, och healen också såklart tillsammans med Wispen är otroligt stark. Ja, det jag tänkte säga. Med Wispen kan det bli väldigt intressanta saker som händer med Oracle. Kul grej också att Ursan har blivit nästan en, alltså, en vanlig pick helt plötsligt med sin ultimate. Vad tycker du dock om Crystal Maiden i den här kompositionen? Jag förstår det mot en Chantress. Jag förstår det för att det är populärt att grida lite i djungeln, men ändå. Ja, alltså det som jag tycker är... Ja, vi ska släppa in Annika istället. Tycker du det? Ja. Ja, men då trycker jag på den här knappen. Hej Annika! Tjava! God morgon, god morgon. Jag funderar på den här Earth Spiriten. Vi har ju sett väldigt mycket junglers, att en support har spelat jungle och den andra har spelat en stark lane support. En stark lane support har vi minsann i Crystal Maiden, en jättestark lane support. Och jag funderar på, kan det här vara en Earth Spirit mid? Kan det vara som Miles Earth Spirit? Det är inte säkert, det är absolut inte säkert, men jag tycker fortfarande att det hänger lite i luften, inte minst efter Earth Spirit mid som vi såg igår. Så ja, jag är lite sådär kanske, och samtidigt så pickar man Ursa in i Oracle, vilket också är ganska ovanligt, för Oracle ses ändå som en ganska bra counter, en bra purge till just Ursa. Tack Annika. Ja, det där var faktiskt någonting, jag kunde inte ens tänka det, så det var bra att Annika kom in. Jag tänkte inte ens på att Earth Spirit kan vara mitt. Nej, och vi såg ju Weeha från Secret spela en väldigt stark Earth Spirit mid. Han fick väldigt mycket stryk i mitten, men sen i teamfight, sen när vi kollade upp hero damage efteråt på Dota buff, så hade han gjort enorma mängder skada, mycket högre än alla då position 1 coresen i båda lagen faktiskt. Så man ska inte underskatta Earth Spirit med mycket i levels. Nej, och jag känner så här, för det blir lite klent det här, men har man Earth Spirit mid, då blir det inte lika klent heller. Nej. Då får du plats med en till support, jag kanske kan till och med plocka upp en Enigma om du vill. Enigman är inte tokig här.
Varken för Complexity eller EG ska jag säga. Nej. Nu har ju Complexity sina. Ja, men jag menar just i line-upen så kan det funka ganska bra. Ja, jag tror absolut att det finns utrymme för en Enigma här för EG. För de är på... För det var det jag satt och funderade på. Varför har man plockat Ursan när man spelar som Radiant från Evil Geniuses? Ja. Och det skulle kunna vara för att man dessutom kommer plocka upp en Enigma som kan gå till Roshan och hjälpa Ursan. För har man, alltså man lämnar det öppet nu, för Ursan solo från Radiant in i Roshan Pitten är ganska, alltså det är ganska utsatt position. Men har du till exempel en CM, jättebra fighting tidigt, Enigman med Eldelions jättebra fighting tidigt, då kan man försvara den Roshan som Ursan kommer ta på level 5-6 någonstans. Ja, absolut. Ja, det ska bli intressant att se om Annika är spot on på den här, eller om vi får se en Fear Earth Spirit kanske. Här kommer i alla fall Complexitys sista val och det är väl Chessys hjälte då som ska plockas upp här. Ja, jag tycker att man ska fundera på om det är Invoker-dags. Nej, men det är väl Limp ska spela Ode va? Och Chessy... Ja, Sidelay. Gyrocopter? Jag smakar Invoker. Jag vet inte varför. Ja. Jag vet inte om de har så bra setup. Det blir en Sven faktiskt. Wow! Nu har de mycket smått och gott. Ja, de har mycket smått och gott. Ganska spretig lineup dock. Tycker du inte det? Jo, på ett sätt. Men sen är det också en ganska straight forward. De har en Wisp som är kopplad till Sven. De har en OD och sen har de tre olika heals. Ja. Alltså, är du med? Ja, precis. De kan spreta med den, men de kan också hålla ihop och kriga här. Nackdelen med den lineupen är ju att om de stänger ner antingen Sven eller OD så... kan Complexitys lineup falla sönder ganska lätt också. Vi såg ju OD straffades ju extremt hårt igår utav Fnatic när man körde 4 plus Miracle. Ja, absolut. Ja, man vill inte, men jag tror att det blir svårt att straffa ner det, för Darkseid kommer inte kunna straffa offlanen speciellt hårt här, det tror jag inte. Nej, man kanske inte gör det. Jag menar, de har Oracle's Purge funkar väl också på på Surge va? Ja, så Oracle är en väldigt bra counter mot Darkseer också. Och sen en Enchantress som springer runt i skogen. Ja, jag tror Queen of Paint is a male. Så det blir en Fear Darkseer här. Eller en Earth Spirit. Ja, jag hade nog faktiskt hellre velat sett det som Annika sa. Alltså du vet, på min känsla. Men antagligen så vågar man inte ställa Earth Spirit mot Odin. Nej, och framförallt kanske inte Odin Wisp heller. Frågan är hur mycket man kommer släppa Sven. Sven! Nice! Ja. Du, vi vet fortfarande inte, Jora. Där fick vi svara att Limp kommer spela Ode. Jag tänkte säga så här, man vet aldrig. Man kan köra Limp och Sven också och köra Ode i Easy Lane. Men något sånt blev det inte. Nej, men det vi har sett från Complexity är att de är ganska aktiva med att roama runt på kartan med sin Wisp också när handsken spelar. Han är i mitten och stöttar Limp lite grann. Han är uppe på topplane och stöttar Sven lite grann. Det här skulle också kunna vara en offlane Enchantress om man vill skippa det helt. Du, det är det. Ja, precis, exakt. Ja. Det är riktigt nice det. Det här ser jag fram emot, Joel. Du, vi ska ta och introducera lagen tycker jag. Du får välja. Nej, det får du göra. Det är du som har musen. Okej, då väljer vi att introducera EG och vi har PPD som kommer att spela Crystal Maiden på Queen of Pain, så har vi Sumail Universe. Han får spela sin Darkseer. Earth Spirit spelas ut av Fear och Arteezy. Han är Ursan. Jajamensan, och på andra sidan där har vi Fröken Enchantress som kommer spelas ut av Swindle Melons, alltså i offlanen. Och det antas hand om av Limp, Svennebananen, som inte har kommit till studion än. Jag har faktiskt varit och frågat om han kan komma hit sen efter att de har vunnit. Chessy, han kommer spela Sven på Oracle. Där har vi naturligtvis då Seafreak. Och sist, men inte minst, i alla fall hero-storlekmässigt, så har vi en Wisp som kommer spelas utav Handscan, som man brukar kallas för i de internationella. Vad tror du det är för densitet på en Wisp? Alltså hur mycket innehåll är det en Wisp? Jag tänker mig att viskositeten är intressant, för jag tror nämligen att det är en form av lösning Wisp, att det är en rinnande blob i gasform. Viskositeten är nog ganska hög ändå, för jag menar om den vore låg så skulle den ju bara flyta iväg. Ja, eller ligga på marken i en pöl. Ja, faktiskt. Pöl är faktiskt ett väldigt roligt ord. Det ordet tycker jag man använder alldeles riktigt. Tack, Joel. Varsågod.
Komplexigt då. Hur kan man ställa upp de här lanesen? Det är Swindle mellan och handsken ser ut att gå ner mot bottenlinjen till en början. Det är Chessie uppe på toppen. EG kommer att gå en, om man då quote on quote, aggressiv line med Crystal Maiden och Ursa uppe på toppen. De här Ursan och Earth Spirit kommer att förstöra det för mig idag, tror jag. Tror du det? Och, varför då? Ja, det är bara en känsla. Yrsel? Ja, mina ljud har stannat hemma i Sverige. Ja, men det är trötthet. Om man blir lite trött, då brukar man tappa de där orden. Det är faktiskt sant. Det är faktiskt sant, ja. Jag måste tänka på vilken skärm jag ska titta på. Jag blir helt yr utav det där. Swindle Melons, han i alla fall plockar upp ett creep här i botlanen och... Det är handsken som springer runt här lite bort. Det är en liten intressant dual lane. Spännande taktik för att ge Wisp mycket i levels. Vi såg det under TI3 när vi såg solo mid-Wisp. Det är ju en helt ny grej här från Complexiton att köra en solo offlane Wisp mot Darkseer. Ja, jag vet inte om det är det optimala. Oj. Kolla mitten, nu ska du få se vad som händer. Fear har hoppat in på Limp, men Limp kommer klara sig. Ja, det är klart, den här rotationen med en kopp i mitten är inte så jävla lätt att vara den här Odin då faktiskt. Nej, det är inte så lätt. Alltså Odin är en ganska ostabil, tänkte jag säga, omobil hjälte. Ja. Väldigt, väldigt långsam och seg. Han har ganska hög movement speed, 315. Men han har ju ingen bra escape-mekanism annat än Astral Imprisonment då. Och det har vi sett flera spelare lyckas kasta på sig själva och misstag den här turneringen. Ja, faktiskt. Jag älskar att nu är det något fel på settingsen för Swindle Melons. Ja. Swindle Melons var ju ganska... Han var ju här och gjorde en intervju. Förresten, det kan jag också säga att det finns en sån här lista nu ute på YouTube. En, vad heter det? Typ playlist. Med intervjuer från eventet. Och där har vi allt från Bulldog till Pilot Eye, Chessie, Swindle Melons. Vi har Matumbaman, vi har Handsken, vi har Syndaren. Så vi har försökt gjort en hel del intervjuer. Alla ligger inte upp än, men de kommer att komma upp. Så att häng på och titta på dem inne på YouTube. Det är bara att kolla på Drage för att hitta dit. Och dela gärna med er utav dem till era kamrater också. Det är ganska trevliga intervjuer. Mycket trevliga människor på de här eventen, om man ska vara helt ärlig. Stämmer bra det. Lästigt än så länge så går det bra i mitten för Sumail. Limp har hamnat lite grann på bakfoten, men han har också en wave framför sig så att han ska kunna komma i kapp Sumail, utmana lite grann. Han har ju plockat ut en health pot så att han har lite mer i HP än Limp just nu. PPD uppe i skogen också, han kommer ju utnyttja det som Crystal Maiden gör så väldigt, väldigt lätt till en början. Att ta stax själv faktiskt med sin Ice Frostbite. Och så länge Ortiz kan stå själv uppe på topplinjen så är inte det ett problem. Nej, absolut inte. Och när det, jag ska också bara höja ett slag för att ni får gärna dela med oss streamen också nu när vi tittar på Complexity, så får vi komma upp och titta. Jag vet att det är dålig tid, men det är i alla fall trevligt. Och ni är väl lediga imorgon i alla fall, om jag förstår hur den här tideräkningen funkar. Ja, det är fredag natt just nu. Ja, visst är det. Då är de ju lediga imorgon. Det bör ju komma hem väldigt mycket. Folk som har varit ute och festat bör ju komma hem nu. Ja, exakt. Hej till er. Ja, vi ska se Universe nere på botlinjen här. Jag har fått en lite jobbig start. Alltså, oj, uppe på topplinjen så har man vandrat in på Chessie. Men Chessie vänder sig om man drar igång sin Warcry. Här kommer handsken upp faktiskt. Tepar upp. Han har bara en bottellock. Och de här småbollarna gör lite ont på Artisi faktiskt. Fear är fortfarande level 1, det är inte bra för EG. Jag ser att många Earth Spirit plockar upp den här Orb of Venom. Och man vill ju gärna då på level 1 liksom kunna snurra in och få kanske ett eller två slag. Och att det ska tillsammans med den andra skadan räcka till en kill. Så att man får upp de här levelserna på ganksen. För det finns ingen riktig plats att ställa sig och liksom dräggra i sig form heller. Nej. Så att det är lite både och det där. Det är lite som en Bounty Hunter, den här Roman Earth Spiriten faktiskt. Alltså man vill gärna plocka upp en Orb of Venom, springa runt, vara lite jobbig. Störa i lanes, zona ut midspelaren till exempel. Ja. Än så länge tycker jag inte det känns som att Fear har lyckats speciellt med ABD. Nej, jag känner faktiskt just nu att nu har jag suttit och obsat så mycket det här eventet. Så jag vet typ, vad ska jag göra av handen? Du vet, jag ska ha en bakom ryggen, ska jag ha den i håret. Det är väldigt skönt, du gör ett bra jobb Joel, det är gött att sitta tack. Här bredvid dig. Bra gubbljud jag gjorde det, tack. Du har anammat den här... Den här kulturen, ja, verkligen.
Vi fick ju ingen harkling till frukost idag, men vakten här bakom bjöd på en riktigt fin harkling och även Annika har bjudit på det. Alltså det, vi behöver typ prata med någon efter det. Jag behöver typ gå i terapi. Ja, jag vet inte. Harkelterapi. Något sånt. Lastigt-mässigt som vi pratade lite om innan, det är Sven och en John. Nu kommer Ferry in i mitten, slänger tillbaka Limpsock och här är PPD, men handsken kommer in och Limp försöker rädda sig själv här tillsammans med handsken. Hur mycket skada krävs? Du vet, den här jävla Wispen gör ett sånt hästjobb när han väl får komma in så där. Ja, kan vi fråga handsken om han liksom, han har tagit lektioner från Pileidai eller någonting, för han spelar väldigt, väldigt uppoffrande och bra nu och han läser spelet enormt bra på vart gangsen ska komma. Förresten, när, under den här intervjun på jag ska inte avslöja för mycket, men då fick jag äntligen ställa frågan om det var okej att jag kallade han för en av de supporten som dog mest. Och han bara, ja men jag vill längst in jämt. Det var så jävla roligt att höra att han säger det. Väldigt trevligt. Ja, hur går det i mitten då? Det är en ganska jämn lane om jag ska vara helt där. Det är fyra lastits med för samma. Vi ska komma ihåg att Limp också har fått tagit hänsyn till att det faktiskt är en roterande Earth Spirit som man måste akta sig lite grann för. Ja, och man ska komma ihåg också att Queen of Pain är en sån hjälte typ som Puck som har väldigt enkelt early game om man jämför med... Vad ont det där gjorde på det gjorde väldigt ont. Om man jämför med en OD så ska Queen of Pain ha det ganska bra till en början och sen ska OD få det lite lättare när han får upp sina levels. Ja, problemet är att du kan inte riktigt gå in och köra. Nu ska vi se Ortiz om man kan hitta Chessie. Det är det han försöker med i alla fall, men PPD kommer inte nå in med någon slow. Oj. Men ett first blood nere på Swindle, men det var det som hände. Skönt att se att vi, inte bara jag, missar first blood sen. Bra rotation från PPD som gör att det blir utdelning och Swindle Melons är ju... Han spelar en Enchantress, en hjälte som kanske inte är så lätt att bursta ner om man inte har magical damage, och sitter man på det som de sitter på i egen nu så ska det väl kunna gå bra. Vad händer med Fear just nu? Jag fick han stryk av handsken kanske? Kanske. Nej, han slogs med dem. Iron Shell är inte så tokigt item för, tokigt spel mot Enchantress. Sen har du Maiden spells också på det liksom. Nu ska vi se Artisi här. Seafrika stunden också. Artisi mår inte bra just nu och level ska gå ner. Visst gör han det? Bra position från Seafrik. Det ser ut som att Jesse var själv i lanen. Ja, det var väldigt snyggt. Men det här är faktiskt felet som Ega gjort. För det var Fear faktiskt som var inne i skogen här och åt sönder de här träden innan för att han skulle kunna rulla in. Och det gjorde att Seafrik hade det väldigt lätt att bara vandra in där. Seafrik, han har verkligen verkligen, vad heter det nu, vad ska man säga, höjt sig den här turneringen, för mig i alla fall. Här kommer en smog från Ursan och det betyder att det antingen är dags för en kill eller dags för en Roche. Ja, han har ingen life leech. Har de någon heals? Nej, det har de inte. Då är det inte dags för Roche. Nej, det är en ganska bra hjälte mot Swindle också. Nu är Artisi på väg in full fart här. Swindle har ingen heal att sätta upp. Och jävlar vad ont det gör! Sista smällen var nästan så att han inte fick in. Och handsken är lite sen in. Nu kommer han dock bara och fira tyvärr. Försöker få ut så mycket disable och slow och allt möjligt som man kan. Men det kommer inte att gå. Vet du vad, jag trodde att Artisi faktiskt släppte den till Universe där. Att han inte ville ta den. Att han lät Iron Shellen ticka ner. Nej, jag tror att det var sista slaget. Att det är så långsamt med Untouchable. Ja, bara för att... jag tror att... Vad har han för level på sin attack? Det är 3 attacker bara, va? Ja. Fjärde var det där. Så bara... Vart det så? Jag tänkte att det skulle kunna fungera så. Han har ganska bra med guld ändå. Han kommer ju ha sin Mask of Madness ganska snart. PPD... Hetsar på Chessie lite grann. Helt rätt. Han ska nog vara lite försiktig dock. Chessie får man på bra här i topplanen. Ja, men det ska man göra också som en Sven utan contest. Ja. Har han fått några levels på Earth Spirit här nu? Ja, 4 har han fått. Ja, jag tror att han har varit i skogen. Han jobbar mot en urna nu också. Han försöker bara hitta den level som man kan nu för er. För att han upptäckte att fan, jag får inte till de här rotationerna. Då måste jag i alla fall få upp min Magnetize. Jag vill ha in Magnetize. Ja, skitsamma. För den är ju viktig, den timingen också. Det är återigen en smoke nu. Ursan vill kriga mer och jag tycker att det är rätt att man försöker få ut rotationen. För man upptäcker väl också att
Det är ju faktiskt så att om vi kollar på Y också, vi ska se först snurren innan på Chessy. Handsken är här, nu kan han hålla Chessy vid liv. Det är dock en helt annan historia. PPD går på handsken och här kan man få två kills som man kämpar på bra, men handsken håller dem vid liv. Nu är det en vändning på gång. Chessy har dragit igång sitt ultimate. En smäll till här och där kommer han att dö. PPD är uppe där också. Man är sugen hellre på att få Ursan, men PPD kommer att få tepa ut lite greedy där och gå på Ursan. Jo, jag vill se på networket Joel och se bara sen hur det ser ut. Och det är ju Sven som ligger högst upp där. Visserligen kommer Dorksen och Koppen sen. Men sen också Odin. Jag tror att Astrid Eger känner att jag vill inte släppa för mycket form till både Sven och Odin. Liksom. Nej. Vi har en rotation här. Nej, men jag är lite förvånad dock att, att man inte har gått för att ta en rush innan de här gangsen som man gör just nu i Eger. För man har en ganska... Alltså man hade bara kunnat farma upp Ursan lite till. Ta en rush. Man har ganska bra Roche fight lineup och sen gå och ta de här gangsen. Ja, alltså, men de är Radiant och det, jag menar, hade de varit Scourge, alltså nu är jag så långt ifrån. Hade de varit Dire, då tror jag att de hade tänkt på ett annat sätt, men nu finns det en oro liksom, tänk att gå och ta Roshan och misslyckas med det. Det är väldigt kostsamt. Absolut, absolut. Och det är kanske så att man kanske vill ha en mech till exempel på Universe. Han har en om 200 guld här, 100 guld till och med, så den är inte alls långt borta. Så man kanske vill ha lite mer så team fighting items innan man går och tar Roche. Fear fortfarande level 4, hittade ingen riktig öppning uppe på topplanen där, trots ett jättefint spel. Han la en av sina stenar faktiskt samtidigt som han rullade in där uppe på topplanen och sparkade. Ja, nu händer saker i mitten. Samuel vill stompa ut och Svindelmellons lilla häst där och Limp kommer att få vara med och ta den killen. Det är Svindel också får las hiten. Det är alltså en Astral in till en Centaur-stomp. Ja, men det är lätt att göra det när man har OD-ulti. Och lita på. Ska se, vad har han för int här? 45 plus 34, 44 plus 19. Det är inte jättestor damage som kommer ut från den här ultin då. Nej, det är det inte, men det är nog mycket. Och ups, nu ska vi se vad som händer här. Det är faktiskt Universe som har surgat sig själv. Han skulle ha surgat VPD där om man skulle ha fått kill eller kunna börja bygga upp kill. Men så länge som vi spelar, alltså handsken har varit och räddat sina teammates väldigt bra här. Ja, jag tycker att Complex Space blev väldigt bra, eller snarare att jag förstår mig inte riktigt på EGs draft här, för att man, det känns inte riktigt som att de här gangsen man gör blir fullständiga, utan de känns väldigt halvdanna just nu. Och håller du med mig om det? Ja, jag vet inte. Jag vet inte. Oj, Seafreak avslöjar smoken från EG samtidigt som hans egen smoke blir avslöjad och man backar ut istället. Tur i oturen för EG där. Får i alla fall en satyr. Det kan man glädja sig åt. Fear, tro. Jag vet inte vad fan lade stunden där. Nej. Spoken var ändå snart slut så det är lika bra. Ja. Har man sex stenar ändå klara så är det, kan man ju lika gärna offra en sten. Ja, det är absolut. Hur ser det ut med stacksen? Jag är nyfiken på för Sven här. För att det brukar vara... Två stacks. Ja. Inte så mycket, men man har ju creepet här. Vi ska se om de stackar nu vid 13 minuters sträcket. De har en häst här också. Jajamän, här kommer creepet. För ja, min genuina åsikt är att det som skiljer, eller liksom du vet, som gör att Sven skiljer agnar från vetet på något sätt, ja, det är de här stacksen. Och de lagen som får stacka och dessutom får plocka upp sina stacks, de får alltså, de får de här stora övertagen och Sven har redan ett övertag. Sven har det, och det är det som jag tycker är läskigt just nu för Evil Geniuses, att om Sven får en sån här superbra start, då, ja, jag vet, vi såg ju många matcher igår där Sven bara helt tog över många matcher. Ja. Kolla här nu. Helt plötsligt så är han 1-2 före Universe. Ja, det är värt att göra sådär liksom. Det är ingen snack om den saken. Och framförallt är cooldownen på Godstrength är så väldigt, väldigt låg. Hade det varit en 2-minuters cooldown till exempel, då hade vi sett mycket mindre Sven i competitive play. 80 sekunder är löjligt bra i och med att den räcker i 25 sekunder. Det är en nedtid på mindre än en minut. Ja, det är det. Nu är det botlane däremot. Artisi dyker in på Swindle medan sugen på killen. Swindle har lock en heal. Och nu kommer vändningen här i Limpin. Och här kommer också relocaten. Oj, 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 jättefin. Väggåten är en fin kombo från Egen. Nu ska vi se hur mycket koll kan han ta. Queen of Pain, ultimate.
Limpen är alldeles utmärkt. Limpen, det ser du, kommer han få med sig några stycken. Men han får med sig bara en faktiskt. Komplex har tappat fyra stycken. Och Sven är jättelåg. Vilken fight från EG. Ja, superduper missplay från Limp där faktiskt, som trollar bort Arteezy precis när de ska gå in och döda honom sista slaget. Så använder han Astral Imprisonment. Det måste ha varit en missklick, för det där gjorde att EG verkligen kunde komma in och vända hela fighten när Complexity inte visste om de skulle stanna kvar eller inte. Ja, den väggen var ju ut. Men alltså, Universe spelar ju den här dagsen så fantastiskt. Det är så roligt att se han göra det. Och kolla den, alltså jäklar. Kolla på spiken i Networth. Alltså, den går rätt upp. Ja, jag är väldigt imponerad. Men, och där får vi också se styrkan utav till exempel en Earth Spirit. Ja. Vilken damage han plockade ut när han hamnade in på alla sex där. Och Complexity. Vi såg och pratade häromdagen, pratade jag om counten i Witch Doctor mot Earth Spirit. Men de har ingen mech ännu i Complexity. Nej. Och det gör att Earth Spirit blir magnitud starkare. Ja, absolut. Men de har ju massor med heals, men de är inte... Alltså en mech skulle förstås vara enormt stor här. Det är ingen snack om den saken. Det som Complexity kan trösta sig med i den här fighten, det var Chessie som har mest network faktiskt inte dog. Nej, jag hade verkligen velat se att Swindles eller någon hade prioriterat högre än Mech. För att det måste, jag tycker att det är självklart. Nu ska vi se Complexity. Chessie har stundats in under tornet. Man vill gärna ner på ner tornet, men här kommer en jättevägg från Darkseen. Och Chessie sitter fast i skiten. Har fått Oracles ulti på sig. Swindles fortsätter att slåss. Limp är väldigt, väldigt låg. Här kommer Arteezy in från baksidan. Limp är låg. Swindles är låg. Men Sumail in i skogen. Han kommer att ta sig in. Nu kommer Arteezy. Han är stor. Han är stark. Han är jättearg. Nu ska vi se Swindles. Kan överleva det här? Det gör han inte. Och det är en 2-5 fight för EG. Aj, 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 aj. EG spelar så mycket bättre i teamfights än det som är Complexitys problem här. De måste vara försiktigare, och så länge som Ursan får komma in så där sent och ändå få, du vet, och ändå har EG gjort så mycket nytta innan. Sen tror jag Maiden gjorde en del skada i fighten också. Ultim från PPD var genialisk. Han träffade både Arteezy, eller vad heter det, både Limp och Chessie i den fighten, och de var tvungna att backa ut från under tornet. Jag vet inte om de fick denyen på tornet eller inte. Jag såg inte. Så länge sedan i statsen nu så. Ja, och men oj. Två teamfights. Ja, EG i alla fall. Jag tycker de verkligen tydligt visar för de är ett av världens bästa lag i den här matchen. Redan efter 17 minuter. Vilken synergi de har tillsammans. Ja, och återigen där, vi har pratat om kanske världens absolut stabilaste spelare just nu i Dota-världen Universe. Två genialiskt duktiga vakuum-väggkombinationer, ja. Får han ut. Två teamfights i rad. Ja, Universe på Darkseid. Alltså Universe på vilken hjälte du vill egentligen. Ja. Det är en fröjd att följa. Och han får mindre credits än vad han förtjänar, tycker jag, i det här laget. Alltså jag skulle fortfarande hålla han som en av de absolut viktigaste spelarna i EG. Det kanske är många som håller med mig, men jag vet också att det är många som pratar mycket om Samuel och Arteezy. Jag tycker faktiskt att det är resten av hjältegubbarna vi ska prata mest om. Ja, jag förstår inte hur han lyckas komma in så där i varenda teamfight också. Nej, han hade väl inte ens en blink där, va? Nej, han surgade sig in och drog den vakuumväggkombon. Fantastiskt spel. Men sen måste vi också börja på att titta på koll nu. Ja. Kan de verkligen åka på fler sådana där smällar nu utan att fatta vad som händer? Jag förstår att de tänker, vi tar tornet. Vi har nyss fightat, vi kan ta tornet här nere. Men ja, nu är det dags att vakna och se till att man inte hamnar i en sån här situation igen. Nej, och man måste hålla koll på cooldownsen. Jag vet inte, det kändes som att det var väldigt mycket ultis från EG som var uppe igen. Det gick väldigt, väldigt fort där. Lite missplay kanske från koll, att man inte riktigt hade 100% koll på cooldownsen från EG. Önsken hänger här nere för att kunna relocata ut Chessie om det skulle behövas, och det är precis vad han kommer göra också. Ja, och det betyder att det är en död handsken faktiskt. Ja. Om vi får en intervju med honom nu så måste vi fråga så här, vad tänker man i det här läget? Ja, om man har spenderat någon pengar. Bra jobbat att komma upp en liten bit i alla fall. Och han försöker att tepa ut, men det kommer inte att lyckas. Ja, det är faktiskt en bra fråga.
Liksom, vad är det som dyker upp för tanken när man står där och bara, fan? Ja, man börjar väl kanske typ räta upp stolen, leta efter någonting att dricka när man är död, du vet. Ja, jag funderar på det också. Eller så liksom är man väldigt nöjd med den killen man faktiskt hindrar dem från att få blinka upp nu på Darkseer. Ja, och det gör ju inte situationen mycket lättare. Vi kan ta och kolla items överlag. Då ser vi att PPD, han har en Staff of Wizardry, Sumail, Orchids, klar. Jag ska bara kolla så vi inte missar någonting på botlinen. Universe, alltså Blink, Fear, han har en Veil och Arteezy har plockat upp en Blink. Han också tillsammans med sin Mask of Man utdoppar vi på Jesse. Ja, den missar han upp nu på Jesse. Ja, men Jesse är kopplad till handsken så länge. Vi kan också konstatera att det finns en Råd av Atos på Limp, att Jesse närmar sig sin Sangi och Yasha, det är väl ungefär det som vi kan prata om. Ja, nu hoppar man in på Jesse här. Kan man hålla honom vid liv här så kan det här bli bra. Men titta vem som kommer och PPD får göra en sån ultimate igen, Joel! Ja. Det kan inte få hända! Nej, det får verkligen inte hända. Nu ska vi se om han hittar Sifrik också, Sumail. Jajamensan, han blir denied och av Limp, men... Nej, de gör så otroligt fina teamfights just nu, Evil Geniuses. Och kolla right, fight recapping, vi ser hur mycket skada PPD gjorde där. Han gjorde inte mer än 500, men Queen of Pain gjorde 2000. Ja, hans dot damage hann ju inte ens börja verka där. Nej. Och Arteezy fortsätter att kriga in på Swindle med dem som inte tror att de ska dyka, men det gör de. Och in på Limp också, Arteezy verkar långt ifrån kvar. Ytterligare en bra arbetning utav Universe, och det här gamet gick från ett game som Complexity hade ganska bra koll på till ett game som EG i stort sett redan har vunnit. Ja, det är sjukt! Vilken fart de satte i Virginia, och det här är ju alltså grejen varför många håller dem som det absolut bästa laget i världen just nu. De får ett litet övertag. De tar två teamfights och då sen så släpper de aldrig in Complexity i matchen igen. Extremt imponerande att se hur de tar liksom kommandot över matchen egentligen. Och på så kort tid, det är det som gör mig så imponerad mestadels. Nu är inte det här gamet helt och hållet över än. Eller det är inte över än, men Sven behöver en BKB och det behöver OD också. Sen kan vi börja prata om vad de ska göra. Oj, jag drog i din sladd. Ja. Tihi. Jesse i alla fall, han försöker och arbeta sig framåt med den här stacken som finns där. Vågar inte använda God Strength den här gången utan slår ihjäl dem bara på ren vanesak. Han behöver en BKB plus ett item till nu, Limp, nästan, för att de ska kunna ta det här. De blir så kontrollerade i fightsen. Och då har de ändå inte mycket, alltså de har ju ingen sån här black hole i EG. De har inga bra stuns så. Nej. Utan de rent alltså outplayar dem med Darkseer och Sumail combo. Ja, och PPD kommer in där också och lyckas ta av sina spells. Så även om det skulle vara så, säger vi nu, att inte det är helt optimalt initiated, så då måste de hitta en stund på en PPD eller ta bort han, och då ska de genom väggen för att göra det, för så har PPD positionerat sig hittills. Ja, vi får se här. Complexity har dragit en smoke i alla fall. Se om man vill kanske hitta Universe. Man plingar ut honom lite grann när man står dock precis av på en ward här. Om man blir synliga så går det väldigt, väldigt fort här. Nu hittar man Arteezy. Där kommer en stun från Seafreak. Ultin, där sitter den. Och här kommer Complexity. Jesse längst fram. Här kommer stunnen. Arteezy går väldigt, väldigt låg. Universe gör en jättebra kombo. Här kommer Sumail! Och den damagen är helt sjuk med Complexity. Ta sig igenom det. Man jagar Sumail på andra sidan. PPD springer iväg. Och Sumail, det här är inte så bra som det såg ut. För nu är Limp fångad också. PPD kommer att ta den killen. Swindle med oss. Han får in stunden på Swindles också. Och det här såg ut att vara bra, men det var katastrof. Alltså det är ju också mycket av för att man väljer att gå ut med Jesse och handsken. Jag vet inte om det var helt rätt att göra. Fight recap på det här kommer att vara otroligt intressant om det kommer upp någon sån. Hur mycket skadar jag koppen där? 3178. Ja, vad ska man säga? Ja, men det är... Sumail och Universe spelar ju som om de vore semiska tvillingar nästan. Väldigt, väldigt bra kombo. Det är imponerande hur de har den här timingen på att hela tiden få sina spel samtidigt. Så snyggt. Nu ska vi se, PPD kanske hittar utav Chessy, får Staffen iväg. Chessy hoppar efter, stunden sitter från PPD. Chessy då, drar sin stund om där, drar han den. PPD är väldigt tankig dock, 1000 i HP faktiskt. Ja.
Han tår en hel del, men han dör där i alla fall. Jag tror att i den där förra fighten så var det stora misstaget att relocata ut Sven. Jag tror kanske att man hade kunnat krigat mer där. Tror jag man dock i kyrkan, och det gills inte, jag vet. Men det kändes som att de hade två ganska tidiga kills där. Ja, de hade det. Men den här dottern, men det känns som man fick ut redan från Queen of Pain. Jag var förvånad över att man överlevde så länge i komplexet faktiskt. Men det räckte inte. Alltså, jag tror att de gjorde helt rätt att dra ut Chessie faktiskt. Varför dot damage? Nej, men PPD, eller vet du, Fear hoppade in där precis. Ja, det var den du menade. Det var den, ja, jag sa Sumail, men jag menar Fear och hoppade in direkt efter Sumail Sulti. Så att man hade ju fortfarande damagen igång. Jag tror att de tjänar fortfarande på fighten. Jag tycker det var rätt att ta ut Chessie faktiskt. Dragon Hands är uppe nu på Enchantress och Trumor också, så han hänger med bra. Tills jag plockat upp en Purge nu. Nu börjar det att smaka på om man fastnar med en Ursa som purgar. Ändå gör det ont. Ja, jag tycker det är så roligt när Tracy springer in med Surge där. Bara springer runt i någon slags cirkel. Som om han har druckit 8 Red Bull. Och så bara, vem ska slå på? Jag kan inte riktigt bestämma mig. Nej. 8. Faktiskt jag skulle klara av det utan att få ont i magen. Jag tror magont är det sista du skulle ha. Om du drack 8 Red Bull. Kanske. Faktiskt. Ja, du skulle nog inte tänka så mycket på det i alla fall. Nej. Aegis inte riktigt än till EG. Ja, man bara dödar Wild Wing Rippen därifrån Complexity och man rör sig upp i mitten istället. Artisi laddar bössan, hoppar in på Chessie, men Chessie har hjälp bakom sig. Det behöver inte relocata utan här. Ja, det kommer också en väg. Den är inte helt lika stark, men BBD's Ultimate är helt fantastiskt återigen. Får ut mycket skada. Här kommer Magnetisize också. Chessie bistundar, behöver sin BKB väldigt mycket nu, men Complexity lever än så länge. Jag tror fan att man får vara nöjd med det. Chessie, kan han få ta på BBD? Jävlar vad Magnetisize gör skada här! Ja, de har väldigt tur att de fortsätter att överleva just nu, Complexity. Men där såg vi första gången Universe Ulti inte träffar 4-5 personer. Då går inte Complexity ner. Den mecken från handsken i början av fighten gjorde väldigt mycket. Och skulle de till exempel kunna plocka upp en pipe här nu på till exempel Oracle eller på handsken, då kommer de nog ha ganska svårt att bursta ner dem från EG, om nu inte RTC får ett väldigt bra inhopp. Ja, vi såg där sustainen från Complexity. Det som är deras styrka, vi pratade om det innan. De har 3 heals. De kan hålla sig så här, man inte fastnar liksom femmanna. För det, alltså de har fastnat femmanna Nej, och kollar vi graferna nu, 26 minuter in. Net worth, 6000 för ungefär. Experience, 7000 för ungefär. Det börjar att, alltså håller de kvar det på 5-6 tusen i net worth och experience ledning, det är inte alls överkomligt. Eller det är överkomligt. Jag tänkte säga vad du verkligen du menar. Ja, absolut. Och Chessie nu, han kommer att kunna plocka upp en BKB om det är det som är hans item of choice. Och jag kan nog tycka att det ska vara det. Ja, vi såg ju faktiskt där hur extremt ont det gjorde med Veil, med Magnetize. Ja. Hur mycket gör den nu? Den gör alltså 75 i damage. Och den refreshas alltså, så duration 6 sekunder skapas om du blir träffad av någon av de här spelsen. Men det är om du går nära någon också, va? Ja, ja, om du, alltså det är en A4-sida du kan läsa om den. Ja, spelen. Jag vet, den är speciell. Roshan Dax i alla fall, får se här. Också en Edelands uppe här faktiskt på Maiden. Väldigt gött att kunna lägga kut på långt avstånd. Nu vet de att de tar Roshan och det här kan de glömma att de kan svara på. BKB är på väg för Ursan också. Och i Swindle Melons, vad gör du där? Ja, det här är ju klassisk Swindle Melons mistake tyvärr. När han blir lite pressad, så då pressar han ännu mer och hamnar lätt i lite utsatt läge. Och andra sidan ska vi säga då att det är bra att någon försöker någonting på kartan. Det kan ge utdelning den här typen också. Det kan det göra. Man ska inte underskatta övertaget man kan få av att röra sig. Swindle Melons, han har ganska gött med pengar, så att vinsten versus förlusten, det är hög risk men ganska high reward också. Ja. Ja, när det gäller sådana här major drops så kan man absolut få dem via den här streamen. Ni som är nyfikna, om ni har kopplat ert Steam-konto till ert Twitch. Det är lite ballt. Jag har ju typ fått hur många drops som helst på min, för jag har ju sett alla matcher. Så det är ett tips. Nu ska vi se Chessie här utkastad. Kan handsken hålla honom vid liv i frågan? De relocatar ut, men nej, det gör de inte. Queen of Pain kommer in och Sven är död.
Och där har han dragit av sin Ultimate och sin BKB, tror han. Inte Ultimate, men BKB i alla fall. Artisen går in på Limpbox och Limpbox går vidare utan Seafreak. Swindlemans kommer in, slår bort hit så mycket som man kan. Men Artisen har två liv, ska vi komma ihåg här. Verkar inte speciellt väl. Limpbox får ut i skada, men han kommer dö han också. Köper ut så snabbt som möjligt. Samtidigt så dör Radiant Courier i alla fall, så det finns någonting som blir positivt. Limp däremot tillbaks här nu in i fighten. Krigarna piper i. Fear kommer upp här med Magnetize. Och vem är där om inte Universe? Och vet du vad? Här kommer EG. Här kommer ett av världens bästa lag. Och de äter upp Complexity i deras egna bas. Och det här gamet har precis blivit väldigt mycket mindre intressant om man ska se det ur ett Complexity-perspektiv. Ja, en liten missplay där från Complexity som startar den fighten med att Chessie går in så pass långt och sen så aktiverar han sin BKB precis där handsken ska relocate ut honom, vilket gör att Tedden bryts. Ja. Och då, nej, jag tror att han blev bortslängd. Ja, okej. Ja. Jag tror att han blev bortslängd. Ja, för att handsken relocatar ut utan Chessie i alla fall, och då stod han kvar åt Smail Ulti. Den är ju pure så den går igenom BKB och... det var slutet för honom. Ja, och det där är också en... alltså, titta just nu på Networkset. Det här är sällan man ser. Chessie inhoppar på igen nu. Och han blir i alla fall utrelokerad den här gången. Men har du sett hur... alltså, det är fem... det är först Sven. Och sen fem hjältar från EG. Ja. Och sen fyra hjältar ifrån Complexity. PPD är alltså mer form än Limp just nu. PPD är om. PPD är om. Alltså... Fer kommer att tippa ut därifrån och han har dessutom en Aghanim Scepter nu. Så nu det var väl det som hände, han kan ju dra ut folk nu. PPD, ja. Ja. Nej, Fer. Nu... ja. Vet du vad det kallas för? Nej. En spike. Ja, internet. Ja. Ja, nej, det där är... precis, Earth Spirit Ulten, alltså att man kan göra Enchant Remnant så att man gör om folk till sten och kan sparka dem och dra dem och hålla på så där. Ja, och det var ju det som gjorde att Chessie blev så jäkla off-position där, och jag måste berömma Fear för sitt spel det här gamet. Han har 17 assists på sin Earth Spirit. Alltså, han hade ingen bra start, fanns ingen riktig utdelning att hitta i längden för honom, och sen ändå kommer han in väldigt bra. Fortsatt lite spiket där, får se om vi får det problemet löst. Vi kollar ju inte via Dota TV så att... nej, det borde inte vara något problem. Vi kan ju se om de andra produktionerna kanske har samma problem. Jag tror inte det just nu, men det går ju via ett annat relay också. En liten spike dock, det kan vi leva med tycker jag. Ja. Kentauren stompar nu. Oh. Här kommer Chessie och bara rätt in på Artisi. Artisi är dock en väldigt svår kill att få, men nu vill Chessie slå sig av sin BKB igång också. Gå på Universe här bakom. Samma däremot. De har dödat två stycken och Sven är helt ensam här, och nu kommer en spike till. Artisi är alltså på Olympius nu, och Limp kommer att gå ner och se på den andra streamen. Chessie kommer att dö i basen här också. Det här är katastrof. Det är bara Wispen som lever som lyckas ta sig ut i sista sekund. Ja, väldigt, väldigt snyggt spelat utav Eger där. Framförallt Fear som där igen alltså använder den här Geomagnetic Whip för att dra ut Artisi när han blev inhoppad utav resten utav utav Chessie framförallt då. Och väldigt imponerande. Ja, det är inte ett svårt spel, men det är väldigt viktigt att man är med på den sortens spel där. Absolut, jag vet inte riktigt vad det är som gör att vi delayas just nu, men kanske kan hoppa över till main. Vi är lite sämre bild också, så vi ska se vad som händer, om vi kan få det här löst till nästa game om inte annat. Det här gamet är ju på många sätt ganska kört just nu. Ja, verkligen. Det går inte så himla lätt för Complex. Jag vet inte riktigt vad de ska göra heller. Nu hoppar man in och man bränner ner supportsen i Complexity, Swindle Melons och Oracle. Och jag tror att det här är väldigt mycket G just nu faktiskt, om man ska säga vad det luktar. Ja, det tror jag också. AEG har gjort ett fantastiskt game här tycker jag på alla sätt och vis. Det är inspirerande att följa ett sånt här lag som bara kämpar sig igenom. Artisi, han har fortfarande inte vunnit en sån här major. Är det kanske det man är sugen på? Chessie jagar Fear här, men den här svennen har inte fått mycket utdelat det här gamet heller. Jag måste säga det faktiskt. Ja, en liten spike där, men det som händer är att Samir går in och kör på medans det händer. Och det är GG VP-kolat
Och där ser vi 25 000 ledning i guld och 20 000 i XP. Och vi gör en snabb reboot på den här maskinen, tror jag. Så ja, kommer vi att kunna lösa det där laggproblemet kanske så snabbt som möjligt. Ja, mina damer och herrar, det här var game 1 mellan EG och Koll. Koll gick ut jävligt starkt, men det räckte inte riktigt. Och det vi ska göra nu är att vi ska hoppa till en kort paus. Och när vi är tillbaka så är det game nummer 2 mellan Complexity och Evil Geniuses.